Hej och välkommen till min bilsemester här på Gotland. Idag är vi på en plats som är mest känd för bad, Tofta. Men det här är ju Tofta kyrka som ni ser. Vi går in och tittar på den. På håll ser ju den här kyrkan ut som en klassisk Gotlandskyrka. Tripp, trapp, trull, högt spetsigt torn. Vitkalkat. Vi går närmare och tittar på detaljer. Jag fick se de här små fönstren längst uppe. Jag vet inte om jag sett som förut. Kanske vart man inte har sett dem. Annars så är det... Ja. Jag har inte hittat något speciellt, så jag går vidare och tittar om jag hittar något mer kul. Här är också först jag sett precis vid en kyrka. En brunn. En vattenbrunn. Och precis här bredvid kyrkan så har vi massa kompisar. De ligger i skuggan och njuter. Massa lamm. Här hade jag bättre tur än i Västerheda. Det var öppet. En väldigt kompakt kyrka. Bred men kort. Även här är predikstolen på vänster sida. Andra kyrkan jag sett. Vi går och tittar på detaljerna. Här uppe har en stor, väldigt fin, jag kallar det tavlor, men det är ju så mycket mer än en tavla. Här har vi en ganska fin träfigur. Bredvid ett väldigt vackert fönster som, svårt att säga. Titta på den här. Vilket träsnitt är det? Och bakom ligger ett jättefint fönster igen. Så vi går ner här till höger. Så har vi även här en fin träfigur. Antar att det är här de har andagsvin, nej vad heter det? Ja, vinet i kyrkan. För tre gigantiska lås på det lilla skåpet. Och orgeln bak i kyrktornet. Ja, jag går ut igen. Det var inte så mycket mer här inne. Tänkte att jag kunde sammanfatta Tofta kyrka här vid den lilla vackra minneslunden. Med en fin bänk där borta och ett kors här framför. Ska ni till Tofta och bada? Du går snabbt. Vägen går precis utanför. Det är bara att svänga in. Det är ingen... Alla kyrkor har sin charm, men det här är en klassisk Gotlandskyrka, men det var inget sånt där jag blev wow eller överraskad över. Det är en fin Gotlandskyrka. Så att ligga lätt med vägen om man ska till Tofta, så åk in och besök. Men nu ska jag åka vidare. Ni får ha en underbar dag. Hej då!